همه جونی داود یو اگر ما خلاص شد. هم یکی از دوکتی یا که این تیاره ماه خنفه هر بعدم. سو یا کمپو ایده اتیرا یت اولیکا دیده تی اولیکا رستورانگر. اول فوی شوک فوی این اولیکا کنسپت فرن آندرا. Med designen har jag kommit på att jag har varit mycket utomlands och sett hur de jobbar och vilken känsla de har. Och såg själv att jag har jobbat med branschen 26 år. Så jag tyckte att jag är dags att lägga ner med den här branschen för jag orkade inte mer att driva själv det. Tanken var att jag från början skulle driva själv det. Det ska vara bra miljö och att det ska passa miljö till allt som finns i själva matpalatset. Jag vill att det ska vara lite hemmamiljö, alltså som att man känner sig att även man äter man är avslappnat och man vill koppla av efter maten utan bara sticka iväg. Så kom jag med det här designen så tänkte jag att det ska vara trä. Och trä gillar jag för det är en varm miljö. Så jag försökte få in även familjer med barnen. Då tog jag in leklandet samtidigt att de kan lämna barnet. Så får de sätta sig och äta i lugn och ro. Och det var uppskattat i hela Finnsborg. Jag fick i butik 5 av 5. Från det här kommer jag själv vidare och utforska och kanske satsa samma kedja och göra som ett kedja på andra ställen.